Jag leker och lär mig. Islams pilare är 5. Vittnesmålet om att ingen gudom är värd dyrka förutom Allah och att Muhammad sallallahu alaihi wasallam är Allahs sändebud och utförandet av bönen och att ge almosen zakat och att fasta Ramadan och att göra pilgrimsfärden till Allahs heliga hus Mekka för de som kan göra det.